känns vanligt. Hur tror du det går i Champions League, eller tror du det är bättre att ni spelar i Europa League till säsongen? Jag tror såklart att det kan bli väldigt svårt för oss att ta oss till Champions League, och om vi inte gör det, då måste vi ta oss till Europa League. Så båda turneringarna vill vi komma till, men helst Champions League. Hallå allihopa och varmt, varmt välkomna ska vara till en ny video idag på YouTube. Svanis is back med IFK Göteborg karriärläge, och förra episoden, det fick typ så här 11 000 visningar på den första dagen. Så om ni bara kan pusha det här, dela med era vänner och snälla 1000 likes den här gången, det fick vi inte senast. Så pump upp den här videon till 1000 likes så är ni bäst. Jag kommer att köpa två spelare den här episoden är tanken. Och jag vill bara ta upp den här kommentaren som ni ser här. Det är en om Kim Pioko. Och det är såna här kommentarer jag vill ha, där ni alltså skriver så mycket information som möjligt om spelarna. Jag kommer inte köpa den här Kim Pioko, för han är inte tillräckligt bra. Jag vill ha en ännu bättre spelare, och speciellt nu om vi säljer Sosa. Men så ser det ut, vi har Malmö nu, vi kommer spela den, vi klipper den ganska snabbt. Sen kommer vi nog köpa en spelare här emellan, och så spelar vi mot Red Bull Salzburg, och så får vi se om vi går vidare. Och sen så simulerar vi fram till den matchen. Så det är så här nu när vi är ett transferfönster. Vi kan inte spela hur mycket matcher som helst. Den här videon kommer bli ganska lång. Så till nästa episod så hoppas vi kunna simulera lite mer längre fram i karriären. Och som ni ser här blir det i princip ett andra lag. Vi har Sosa inne, för han sticker förmodligen till Besiktas. Och vi har en del andra spelare här. Vi går in i matchen. Jag måste bara också säga det att om ni vill skicka in presskonferensfrågor, gör det på min Instagram här, Alex Vanis, med 2S på slutet. Följ mig också på Snapchat. Det heter jag Alex Vanis. Och det var många av er som skrev att vi skulle sälja Sosa. Det blir mest verkligt. Men jag menar också att när vi har fått spelare som blir så bra, när vi är lite mer attraktiva som klubb, när vi har ett väldigt bra lag, när vi är i varje år med Champions League, då kan man behålla de spelarna. Och sen köper vi säkert tillbaka Sosa. Herregud, det är inte bara lite varmt idag. Alltså, man svettas ju fan sönder alltså. Shit. Malmö, vind hem in i mitten. Och, ja men... Alltså håll dem helt seriöst, vad är det där för något? Det är för dåligt! Nej, man kan ju inte få en sämre start så att säga. Här har vi Abraham, eller Abraham, jag vet inte hur man säger. Kommer upp till Nygren. Erlingmark. Benjamin Nygren till Sosa. Sosa hittar till Nygren! Ska han smälla in? 1-1 efter 13 minuter! Vi har inget bra lag. Anfallet, mittfältet, det är bra, men försvaret är... åt skogen. Och vi gör 1-1. Benjamin Nygren får upp den till Abraham, eller Abraham. Abraham, Josef Abraham. Abraham heter han ju. Sosa med inlägget och på huvudet. Så nära. Nej, nu börjar vi andra halvlek här. Nu måste vi fan försöka vinna den här matchen. Jag är nöjd med ett poäng dock. Men det är kul om Sosa kan avgöra det här. Erling Marke skickar upp den för Sosa. Sosa. Sosa! In i mitten! Och så lägger han in! Han är otrolig! Sosa! Är det sista vi har sett av honom? Min lilla, lilla... yngling! Nej, det där är så fint! Han är så vacker, Sosa! Jag mår på allt! Ursäkta, jag har en massa jävla pollen alltså. Jag... förkyl också. Nej. Sören Rex mot sin gamla klubb! Och nu blir det problem här, Malmö FF kommer in i mitten! Domaren! Var är flaggan alltså? Var är flaggan? Är inte det offside? Vi gör väl något byte nu då när denna matchen börjar ta slut. Vi tar in Toko, vi tar in Sodäva och Jules Barney får spela också mot Lagemyr. Abraham passar för Nygren! In i mitten och så på direkten! Back to back mål! 3-2 i den 73:e matchminuten. Lasse Wibe hinner knappt ta på sig fotbollsdojorna. Och nu är det 3-2 till Göteborg. Boom. Nej, släpp inte till det nu i sista minuten. Alltså, jag orkar inte. Ja, men, så är det när vi ställer upp ett så dåligt försvar. Då funkar det inte. Vi får helt enkelt räkna med det. Vi hade inte Lustig, vi hade inte Carlos Lins, vi hade inte Stafelt, vi hade inte ens Augustinsson. Då går det som det går. Där ser ni Svanis Army, där ser ni vad som har hänt. Allan Sosa är klar för Besiktas, vilket är väldigt tufft för oss. Så nu gäller det att vi verkligen tar till transferfönster, handskarna. Okej, vi har alltså 16 miljoner i budgeten. Det var inte alls så mycket som vi tänkte att vi skulle ha, med tanke på att skatt
chatten blev ganska hög på det här. Men jag har kollat igenom era kommentarer. Det fanns några bra alternativ, men jag har tagit fram 3-4 spelare som jag tycker är intressanta. Det är Skov Olsen. Han är dansk, vilket är jävligt realistiskt egentligen. Vi har Holland, han är norsk, vilket också är ganska realistiskt. Från Salzburg som vi möter i Champions League. Vi har Tutino, en italiensk spelare. Inte lika intresserad efter att ha sett hans stats. Vi har Quinones. I alla fall, den här spelaren, Julian har vi här. Han är forward, han har mest lika stats som Sosa. Så han tycker jag låter jädrigt intressant. Så jag tror att vi kommer gå in och försöka snacka med dem om vi kan förhandla något fint. Jag ändrade tillbaka så vi ser hur mycket vi har i budget i alla fall. Vi har ju runt 16 miljoner. Men alltså, om vi, inte 10 kanske, men alltså, om vi lägger 5,5, är det för mycket eller är det för lite? Vad säger ni egentligen? De vill ha 8,6 miljoner! What the fuck? Är han så dyr? Är han så dyr den här killen? 7 miljoner plus en försäljningsklausul. Det här är en bra spelare alltså. Det är en bra spelare. Det är en stor värvning. 7,4 miljoner då. De är dyra. Det är inte nice där. 7,8 miljoner. Fattar ni mycket pengar det här är i den här värvningen? Va? Men herregud. De ger sig inte. De vill ha 8,4 miljoner. Vad är det här för bud egentligen? Han har jädrigt fina stats, vi ser inte de här nu, men jag har kollat upp lite här. Jag tror det är jädrigt värt det. Då får vi ändå Julian, en liten amerikansk eller sydamerikansk spelare, vilket är jädrigt kul också. Men vi ska bara kolla här också hur mycket Skov Olsen går för. Och sen så har vi ju Holland också, men jag tror nog att Skov Olsen är lite mer intressant och lite mer kvickare spelare. Vi kollar med Nordsjälland. Vi lägger 4,5 miljoner på Skov Olsen. De vill ha 7,7 miljoner. Alltså ni vet, de här spelarna är dyra, de vi håller på att försöka signa nu. Så att det här kommer bli tufft för oss. Men vi lägger 6 miljoner straight up. Jag hoppas de går med på det direkt här. Det kan vara så att de gör det. Okej. 7 miljoner då. 7 miljoner. Det går de med på. 7 miljoner går Nordsjälland med på. Vi har alltså en spelare här för 7 miljoner och Quinones för 8,4. Vad ska jag göra? Vi går bara tillbaka här och ändrar lite så vi har råd med lönen också. 15 miljoner i budgeten har vi då. Jag tycker nästan det är värt att köpa en så pass bra anfallare för att vi behöver backup nu. Vi behöver någon som är riktigt, riktigt jädra bra. För på mittbackspositionen så har vi ändå Starfelt. Vi har Lin som kommer growa till typ 75 den här säsongen. Mittfältet behöver vi en spelare, vi har pengar till det. Och sen kanske vi kan ta in en vänsterback också. Men vi behöver inte det. Så att en stor, en grym mittback, anfallare, det ska vi ha nu. Skov Olsen är ändå lite billigare. Han har också bättre potential gentemot Quininhos. Så att vi kommer gå in och försöka få in Skov Olsen. Vi får se om vi lyckas. 5-årskontrakt ska du ha, lilla gubben. 3 år? Ja, fine. 3 år, det är väl ok. Vi negligerar utköpsklausul och nu kommer vi till lönen här. Vad ska jag ge han? 12 000. Det går han med på. Vi har värvat vår första spelare, danske Skov Olsen. Välkommen till klubben, kingen. Jag tror att någon hade skrivit honom också i kommentarerna faktiskt. Skov Olsen. Och nu har vi han i laget. Vi ska se direkt hur bra han är, för vi har Champions League-drabbning. Ut med just Barney, in med Skov Olsen som kan spela forward som ni ser där. Han har en vänsterfot, han har fina stats, skottkraft 74, avslut 80! 80 avslut, det är riktigt fint, 77 dribblingar, 85 acceleration, 82 maxfart. Och han är rätt lång också så man kan använda han på huvudet. 1,88. Bam! Och innan får jag bara säga att det här är laget. I nästa episod så kommer ni rösta på, eller nu får ni rösta på vem vi ska ta in som mittfältare, mitt. Vi kollar på budgeten efter sen den här matchen. Men skriv i kommentarerna och gilla varandras kommentarer. Ni måste göra det. Där är laget. Nu kör vi. Kom igen nu då, Göteborg. Skov Olsen, ny i laget.
Ja, det här är så mäktigt. Om vi alltså går vidare nu, då säkrar vi också en Europa League-plats och ett steg närmare Champions League. Vi kommer alltså att spela en kvalmatch till om vi vinner den här i hopp om Champions League-spel. Nu hoppas vi att vi får in Skov Olsen direkt i laget här. Vi får han att spela bra med Saka, Olsen, vi har Vibe, vi har... allt möjligt liksom. Karic filer upp mot Skov Olsen. Här har vi vår nya spelare. Kan han komma förbi? Eftersom att de spelar 2-2 borta så leder de just nu. Det är vi som måste göra mål här. Det är vi som måste producera. Det räcker inte med 0-0. Saka, ska han göra det bra? Vad nära. Bra sagt. Och jag tänkte inte på det, men vi har ju dansk dynamit på anfallet nu. Det är ju både Vibe och Olsen. Kom igen. Hitta. 1-0 på bortaplan mot Red Bull Salzburg i den 17:e matchminuten. Han så viktigt. Doja Karikvili gör 1-0 i den 17:e matchminuten. Såja. Så fruktansvärt viktigt. Härligt är det. Och jag känner ändå att Olsen känns bra, vår nya anfallare. Dabur. Nej, han kommer förbi. Det får han inte göra där. Bra Svensson. Ut på Karikvili. Ska han inte in i mitten? Gör det också till Gustav Svensson! Toko, Vibe, Olsen! Ska han skjuta? Bra. Nej, vi gör det bra nu. Karikvili! Gustav Svensson. Saka. In till Skov Olsen! Som tog sig förbi! Hur gick den inte in? Vänstersläggan. Den är fin hos Olsen. Okej, ett sista läge innan den här halvleken är över. Saka. Saka, ska han skjuta därifrån? Bukayo Saka gör sitt första mål i klubben. Och han hyschar hela Red Bull Salzburg. Det där målet. What the fuck? Han tar sig in på kanten. Jag tänkte, varför inte testa? Och det där skottet. Nej. Döbelåt. Ja, det där är vi 100% värda nu när det är halvlek och vi ska se om vi ska byta. Vi gör inte det ännu. Jag vill nog testa Skov Olsen på Vibes position. Vi gör det den här halvleken. Jag tycker att den har funkat bra, men vi ska testa köran där. Just det, nu måste jag alltså Salzburg göra 2 mål för att det ska bli förlängning. Och nu kan det öppnas upp ytor då de spelar så offensivt. Och vi hittar ut till Saka. Vi gör 3-0 direkt. 50 minuter in i matchen. Det här laget. Om ni har kollat den där tills nu. Hashtag Saka. Han har varit enorm den här matchen. Saka. Från Arsenal alltså. Hashtag Saka. Saka. Det här ser bra ut. Och tänk då att vi ska få in 1 eller 2 spelare till i det här laget. Det här kommer bli fint. Nu kommer Salzburg en anstormning. Och då gör de också reduceringen. Nu måste de göra 2 mål till. Och då är de vidare. Så det är inte helt slut där. Och vi ska göra lite byten nu då. Och jag tänker mig att vi ska plocka in... Erling Mark är duktig alltså. Men vi tar inte ut han mot Gustav Svensson. Han har varit bra. Ja, vi gör så där. Vi tar ut Karikvili emot Lagemyr. Så kör vi. Det här är så långt ifrån över så den kan bli. Jag är fan nervös. Herregud, jag svettas av matchen. Och av att det är så varmt. Kom igen nu då. Bort med bollen här. Nej, fan. Skov Olsen har gjort en bra första insats. Nygren kommer in. Ja, nu ligger vi i princip bara ner och försvarar här. Och försöker inte släppa in någonting här. Bra. Mycket bra alltså. Aj, Saka. Svani Stormy, nu är det inte långt ifrån att vi är klara för den sista playoff-omgången i Champions League. Med Linz. Aj. Han blåser av. Domaren blåser i pipan. Och vi är vidare i Champions League-kvalet. Vi får se vilka vi möter, det blir jävligt spännande. Nu blir det spännande att se vilka vi har i Champions League. Vi har i sista kvalomgången Dinamo Zagreb. Det blir en super tight match mot det kroatiska stjärnelaget. Oj. Med de orden hoppas jag ni gillar den här videon. Skriv nu, glöm inte det. Skriv spelare, gilla varandras kommentarer. Så ses vi alltså i nästa video. I nästa video köper vi det sista vi har. Och så här ser budgeten ut. Boom! Vi ses nästa gång. Ha det bra. Hej, Sveriges!